Hej och välkommen till Nyköping. Vi sitter här på Sörmlands museum tillsammans med Biblioteksutveckling Sörmland och vi är en del av Region Sörmland. Vi tänkte berätta lite grann hur vi jobbar i vårt projekt med en Wikimedia in Residence. Och jag heter Larissa Bark, jag är antikvarie med fokus på digital utveckling på Sörmlands museum. Och jag heter Victoria Lagerqvist och jag är biblioteksutvecklare. Precis, och vi jobbar tillsammans i det här projektet, alltså två olika kulturorganisationer. Och vi har ju jobbat med Wikipedia som kunskapsplattform sedan länge. Ja, vi har ju redan hunnit arbeta tillsammans med olika Wikimedia-projekt i 2 år. För det var då vi startade projekt HBTQI på Wikipedia. Och sedan dess har vi arrangerat skrivstugor tillsammans. Vi har också lyft fram ur museets samlingar olika föremål som kan kopplas till just HBTQI-perspektiv. För att koppla ihop samlingarna med fri kunskap på Wikipedia. Och där har vi försökt att förbättra Wikipedia utifrån de här perspektiven. Men också möjliggöra för fler att vilja vara med och bidra på de här olika plattformarna. Och sen i december så har vi också en Wikimedian in Residence på plats. Precis, Sofia Jansson. Och i det här projektet är det ju för oss också väldigt viktigt att samarbeta, både som institutioner men också som att samarbeta med gemenskapen. Precis, vi ser det som att vi har ett gemensamt lärande och det är ju så att vi arbetar både med människors livslånga lärande genom de här satsningarna men också med vårt gemensamma lärande. För det är ju så här att man vill inte bara prata om att samarbeta utan göra det konkret. Precis, och jag tycker där vi verkligen har vi kommit längre i det här projektet för att Sofie som vår Wikimedian Residence har hjälpt oss som en länk mellan oss som institutioner och gemenskapen som jobbar med Wikipedia, Wikimedia Commons och Wikidata. För förut hade vi inte riktigt på plats en person som kunde hela tiden lyfta fram de här perspektiven som den här Wiki-gemenskapen har. Och det var något som vi verkligen behövde känner jag. För att det är så viktigt att få in nya perspektiv på vad som behövs. Alltså vilka evenemang ska vi samordna? Hur ska vi publicera våra samlingar? Vart ska vi publicera dem? Och vilken typ av innehåll, både när det gäller till exempel digitiserade samlingar men också kunskapsresurser, är faktiskt relevanta för just den här målgruppen. Precis. Så vi får inte bara perspektiv på varandras verksamhet utifrån att vi är museum och vi är en biblioteksverksamhet. Utan vi får också ett utifrån perspektiv på vad vi gör. Och det ger ju oss jättemycket. Plus att vi med att ha den här Wikimedia Residence också skapar möjlighet för ett mer långsiktigt fortsatt arbete kring detta. Så att det inte heller bara blir någonting som händer en viss stund. Utan att vi faktiskt har möjlighet att jobba för mer hållbara strukturer för detta. Precis, och alltså just för oss som museum också, eller också för är ju öppenhet en väldigt viktig faktor i vår verksamhet. Alltså att vi till exempel publicerar med öppna licenser, att vi också är en öppen institution som bjuder in till samarbete. Och jag tycker verkligen att vi tillsammans har tagit ett nytt steg i det här genom att faktiskt få in externa perspektiv in i verksamheten. Men nu ska vi inte bara prata om Sofie, utan vi ska ju också höra själv från Sofie hur hon tänker kring det här projektet. Hej, jag heter Sofie Jansson och jag är Wikimedian in Residence hos Biblioteksutveckling Sörmland och Sörmlands museum. Och med det här projektet så vill vi öka kännedomen hos relevanta yrkesverksamma i hur fria kunskapskällor som till exempel Wikipedia kan vara en plattform för kunskapsspridning. Vi vill göra fler aktörer och människor nyfikna på att redigera på Wikipedia. Vi vill förbättra representationen i Wikipedia och Wikimedia Commons när det gäller perspektiven HBTQI och nationella minoriteter. Vi vill också utforska hur museum och bibliotek i Sörmland kan arbeta tillsammans med att bygga kunskap i och genom fria kunskapskällor som Wikipedia. Vi har en projektsida på Wikipedia just. Och där postar vi även om saker som planeras och genomföras. Som till exempel skrivstugor som alla är välkomna på. Vi ordnar även några veckans tävling på Wikipedia. Och jag kommer också utbilda 6 stycken Wikipedia-ambassadörer. Som jag ska kunna överföra min kunskap till. Och som delvis ska kunna ta över stafettpinnen utifrån sina önskemål och intressen. Efter att det här residenskapet är slut. Det finns en önskelista över artiklar att skapa eller förbättra. Och man får jättegärna komma med förslag och idéer. Och på den här projektsidan
då lägger vi också ut vad vi har gjort under projektets gång. Det är ju så att nästan alla idag använder Wikipedia på något sätt. En del i sin yrkesroll, men framför allt som privatpersoner. Däremot så är vi inte särskilt många som redigerar och sköter om uppslagsverket. Och det är något som gör att Wikipedia inte är lika bra som det skulle kunna vara. Med fler personer som bidrar till fri kunskap så kan vi få fler artiklar, bättre kvalitet och också bättre källbeläggning. Och vilka passar då inte bättre för att engagera sig i det här än just kulturinstitutioner som till exempel bibliotek och museum? Ja, men tack Sofie för dina perspektiv på det här projektet. Ja, och vi ser verkligen fram emot att fortsätta den här resan tillsammans. Tack så mycket och ha en trevlig konferens.